Välkommen till CAD del 2. Nu ska vi se hur man ska göra en installation, en grundlig installation utav en enpolig strömbrytare som ska tända och släcka en armatur. Och jag tänkte att vi placerar armaturen ungefär i mitten i vardagsrummet som vi kommer titta lite närmare på längre fram. Och vi kommer också göra så att vi börjar placera rutan central. Och vi kommer att dra en gruppledning ifrån den. Och varför heter det gruppledning? Jo, på grund av att det är en grupp som går ut ifrån centralen. Och jag kommer nu börja sätta igång med att börja rita ut kabeln. Och jag börjar med att jag först sätter ut centralen här, centralplaceringen. Och då väljer jag en infälld central. Och då vet ni ju att de infyllda centralerna var ju alltid ifyllda, va? Alla apparater som är infyllda är ju infyllda, va? Alltså jäms med väggen som sitter i väggen. Och därför väljer jag i den här ritningen att ha en central som är infylld. Så därför klickar jag på den här centralen. Så. Och är det så att ni märker att, åh nej, jag tog ju fel central. Så ser ni att högst upp till höger så har ni ju de olika bilderna på olika centraler, va? Och är det så att man väl märker att nu tog jag ju fel, så kan man alltså trycka på tapp-knappen. Och då ser ni att det blir som en röd ram runt den centralen som man vill välja. Och i vårt fall så har vi valt rätt ifrån början. Jag gör så här. Jag väljer att placera ut min central till att börja med här, tror jag. Och så trycker jag på högerknappen på musen eller på Escape för att få bort den här centralen som finns kvar i minnet. Så. Om det är nu så att ni märker att den här centralen, den var ju inte alls bra placerad där. Den skulle vi vilja ha lite närmare väggen. Ja, högerklicka på den i så fall. Så, och så väljer ni då flytta. I annat fall så kan ni också göra så att ni går upp till ändra och väljer flytta där. Och då ser ni att ni har den här bokstaven som heter M på sidan som står för move. Och som jag sa förut, väljer ni att använda tangenterna på datorn, tangentbordet på datorn, så kan ni alltså använda er av de här bokstäverna. Men det är ju hugget som stucket. Det finns de som tycker om att det går fortare att göra på det sättet. Och då kan man alltså skriva in de här bokstäverna och trycka på return. Och så får man det kommandot som man vill ha. I vårt fall så trycker vi bara på flytta. Och så går vi och ringar in. Trycker först på vänster knapp. Och så ringar vi in centralen. Och så bekräftar vi det genom att trycka på return. Och så trycker vi på vänster knapp igen. Och så tar vi upp den. Ja, vi lägger den där, va. Så. Då har vi placerat ut den infällda centralen här. Och då är det så att vi måste ju dra ut en gruppledning som vi sa förut, va. Och då kan man göra så att vi kan dels gå upp och rita. Eller så kan man ju också välja på en gång och skriva L för att få ledning. I vårt fall, eller NL för att få ledning. Jag tycker att det är lite hugget som stucket det här också. För att på ritningen sen så ser man inte skillnad om det är en ledning eller en linje. Och många gånger så går det faktiskt lättare, tycker jag, att bara rita ut med linjer. Själva kablarna. Jag väljer att ta linje i alla fall, för att jag vet att många gånger så blir det vissa komplikationer. Nu är det så att jag väljer ju att jag vill ha en kopplingsdosa som ska vara nere här någonstans. Och kabeln ska gå dit. Och det är väldigt viktigt att man alltid ritar kabeln, den första kabeln är för mitten, va. Och så drar vi ut den och vi har ett hack ifrån väggen. Vi tar ett hack ifrån väggen. För att få det estetiskt. Och så väljer vi att placera kopplingsdosan på samma ställe som vi kommer att placera
den enpoliga strömbrytaren, alltså på samma ställe som man öppnar dörren. Och som ni ser på den här bilden som vi har framför oss här nu på den här dörren, så ser ni ju att gångjärnen är till vänster. Alltså dörren öppnas på så sätt att man kommer in genom att öppna på höger sida, va, med dörrhandtaget. Och det är ju lättast också när man kommer in genom en dörr att man alltid, det är naturligt att man då på samma sida som man har dörrhandtaget så sätter man också en brytare. Så därför gör vi så, vi placerar en brytare där. Men först sätter vi ut alltså ett hack från väggen där också, va? Och sen klickar vi och så sätter vi ut en kopplingsdosa. Och då väljer vi den också att den ska vara infälld, va? Och det var ju som jag sa förut, alla apparater som är ifyllda är alltså infällda i väggen. Så då tar vi den här och så placerar vi den ett hack ifrån väggen. Där. Ja, jag skulle kunna flytta på den här så att vi sätter den där istället. Så, centralen. Då har vi alltså en central här nu som har en gruppledning som går till en kopplingsdosa. Ifrån den här kopplingsdosan sen så ska vi alltså placera en brytare under. Alltså en vanlig enpolig strömbrytare. Och då går vi upp till strömbrytarna. Och så väljer vi fyllda som vi vill ha en infälld. Och så tar vi en vanlig strömbrytare som är en enpolig strömbrytare. Och då trycker vi på den. Och så placerar vi ut den. Och så sätter jag den där. Och högerklickar. Och så drar vi också ut en kabel som kommer gå till den, va, från kopplingsdosan. Så. Nu är det ju så här att många gånger så brukar man skriva på en ritning längst till höger. Om inget annat anges så är samtliga kablar av karaktären till exempel 3 gånger 1,5 kvadrat. Och sen kanske det beskrivs vad det är för kabel. Det kan vara EQLQ eller det kan vara EQQ. Ja, det är alltså olika kablar, va, med olika materialtyper i sig. Och då är det så här, och olika ledare också. Och då är det så här att om det nu inte anges någonting så måste det anges på ritningen i så fall. Vad är det för kabel? Och det kallas då för ledningsmarkeringar. Och i det här fallet så är det ju väldigt svårt att veta vad är det här för kabel som går direkt ifrån centralen till kopplingsdosan. Och enda sättet att kunna göra det är att markera den här med en symbol för att kunna förstå hur många kablar som går där. Och det är alltså det som är ledningsmarkering. Och det gör vi genom att vi går upp till rita. Vi går till ledningsmarkering. Och i det här fallet så är det den kabeln som vi har dragit ut här. Har en ledare. En ledare. Och den har också en neutral. Och en jord, va. Då trycker vi in den. Då ser ni alltså att symbolen här ändrade sig nu, va. Att vi har en ledare. Och sen har vi en neutral. Och en jord, alltså symbolen för neutral jord. Och så textstorleken ser bra ut här, 200. Och då trycker vi på OK. Och så placerar vi ut den. Där. Och så högerklickar vi. Sådär. Då har vi det som är kvar här nu. Det är att placera ut våran armatur. Och då kan ni göra så här, när ni märker att bilden, om ni vill zooma in och ut, så vet ni ju från första filmen att man kan ju scrolla på knappen i mitten, eller på rollhjulet i mitten på musen, för att få en större bild eller för att få en mindre bild, va. Och i vårt fall så gör vi så att, och i
I vårt fall så är det ju så att vi är intresserade av att dra den här bilden uppåt istället. Och då trycker ni in scrollhjulet i mitten av musen. Och då kan man alltså dra fram bilden lite till. För att se vardagsrummet. Så. Där. Och så väljer jag nu att jag vill ha en armatur någonstans ungefär i mitten. Inte helt i mitten, men ungefär. Och därför tar jag en, går jag till armaturerna och så väljer jag en armatur. Trycker på den. Placerar den. Och då är det så här att programmet nu väljer ju för att hjälpa en att man kan placera den precis här. För då blir den ju i mitten. Så alltså precis här i mitten av rummet. Men jag vill inte ha den riktigt i mitten av rummet. Utan jag vill placera den lite uppåt. Eller lite på sidan. Hur gör jag då? Ja, det är bara som vanligt som vi sa förut. Klicka på den. Tryck på flytta. Och du kan placera den precis var du vill någonstans i rummet. Va? Jag vill att placera den här. Då drar vi en kabel till den. Och tar en linje där. Och så går vi ett snäpp ifrån väggen, ser ni där? Ett snäpp, det blir estetiskt snyggt. Och så ska vi gå till mitten av armaturen. Och redan nu så ser ni ju att det här kommer inte funka. Va? Så jag trycker först på vänsterknappen. Och så drar jag ner den tills jag kommer till ungefär mitten av armaturen. Men jag kommer ju inte till centrumet. Va? Och då är det så här, hur ska jag nu kunna få armaturen att placera sig i mitten, få den centrerad till kabeln. Jo, jag går alltså ner och trycker bort snappen. Jag går upp. Jag klickar på armaturen igen. Flyttar den. Och på så sätt så kan jag sätta den till centrumet på armaturen. Och så trycker jag på snapp igen. I det här fallet har vi nu gjort en installationsritning till ett hus. En väldigt enkel installationsritning där vi har installerat en armatur i vardagsrummet. Eller i det stora salen här, det stora rummet. Som man kan tända och släcka. Vi har också placerat ut en central där elen kommer ifrån till kopplingsdosan. Och som sen går till en enpolig strömbrytare som sen tänder och släcker armaturen. Så de nya sakerna som vi lärde oss idag, det var alltså kopplingsdosan och en enpolig strömbrytare och symbolen för armaturen. Ni kommer märka att symbolen för armaturerna kan faktiskt skilja sig lite mer längre fram. Därför det kan ju vara beroende på om det är en lysrörsarmatur, hur många lysrör den har, eller om det är en armatur som sitter på väggen också. Eller utförandet av själva armaturen. Men många gånger så brukar det faktiskt vara ett kryss. Som brukar vara den symbolen för armaturen. Vi kommer gå in längre fram på lektionerna också. Skillnaden mellan de här olika brytarna. Som ni ser på den här brytaren som jag kan tillägga bara här. Så ser ni att den har en flagga, va? Ser ni det här? Med en flagga jämfört med huvudbrytaren på centralen som hade tre flaggor. Alltså den bröt i tre faser medan enpoliga brytaren, varav namnet, bryter alltså en fas. Va? Och då blir det alltså den kabeln som går ut ifrån den kallas då för en styrd fas. Alltså en tänd tråd. Alltså man släcker och tänder. Man styr alltså fasen för att släcka och tända armaturen. Det här var allt för den här gången. Och längre fram så kommer vi gå in lite längre, lite djupare på för att lära oss att göra lite mer estetiskt när det är flera saker, flera rum och flera apparater som ska monteras. Men kom ihåg hela tiden som jag har sagt ifrån er. Försök att hålla den här grundmallen som jag har lärt er nu, att det är ungefär ett hack ifrån väggen hela tiden. För att få det estetiskt snyggt.
För att sen när man börjar bygga på de här ritningarna så kan det bli väldigt jobbigt för ögat att se ifall kablarna går tvärs och kryssar varandra. Så det bästa av allt när man gör ritningar är att man håller sig till lodrätta och horisontella streck så långt som man kan gå i alla fall. Tack för mig och vi syns i nästa film. Hej!